Följ efter dig, grabbar! Thank you.
Yeah.
Fresha, fresha. Oscar! Yeah, look,
Henrik och Moe, det går inte upp och bra. Henrik! Det är inget
thought that for a second too. Come here, man, son! Om du håller! Kom igen!
killar. Bra försvar, Ekstad. Titta var motståndarna är någonstans. Det är 5 meter bara, grabbar. Det är 5 meter. Exakt, upp 5 meter. Jag måste ge på.
Ja,